Mina damer och herrar, Lagerororna presenterar stolt Peter Karlsson! God dag, gott folk, och hjärtligt välkomna hit. Vad roligt att ni kunde dyka upp. Tekniken går ju hela tiden framåt. Jag har först efter tredje programmet så har jag upptäckt att jag har en liten mikrofon här. Märker ni, jag kan gå hit och ställa mig alltså. Där är micken, ni hör precis vad jag säger. Hör ni vad jag säger? Ja. Jag kan gå ända bort här till soffa och sätta mig faktiskt. Här, ni hör vad jag säger ändå. Ja, alltså, var någon som sa nej? Nej, men, alltså, men mest så kommer jag vara borta vid den här mikrofonen. Skulle ni tappa bort mig så är jag. Titta bara på den här micken, för förr eller senare så dyker jag upp där. Ser ni? Ja, här är jag. Nu utgörs bakgrunden av de blå grodorna, mina damer och herrar. Lars, Sören och Staffan. Något senare. Ja, ni får inte förta. Något senare idag så kommer det faktiskt en liten flicka som gäst också. Men redan nu så kommer kvällens första gäst. En av mina allra bästa vänner, Pelle Lindström ifrån Leksands socken i Dalarna. Pelle Lindström. Vi ska redan nu köra igång lite grann här med en blues, eller hur Pelle? Jo, det tycker jag. Vet folk har börjat på att fråga mig varför jag envisas med att spela på den här gamla gitarren. Det är ju så här att när man spelar blues, det vet du Pelle, då ska det vara lite skitigt, så här, lite racket ljud. Det tycker jag det är en här gitarren. Folk köper gitarrer för 20 000 kronor. Då lär de köpa tillsatser för 8,5 för att få dem att låta lika jävligt som min gör redan från början. You said he was hurting, you almost lost your mind. Now the man you love, he hurt you all the time. But when things go wrong with you, you know it hurts me too. You love them all when you should love them less. Why look out behind them and take all this mess? When things go wrong, so wrong with you, you know it hurts me too. Tackar.
Ja, man, ibland följer man vad man får allting ifrån. Jag menar, vad har man sina förebilder och sådär, va? Jag måste säga, det är de här gubbarna ofta då. Jag tänker i USA, Elmore James och Muddy Waters. Sen har man de här gubbarna hemma, va? Tänker på Pekkos Gustav och Hjort Anders och sådär, va? Jag brukar tänka så här, Hjort Anders Olsson och Muddy Waters, de skulle ha haft väldigt roligt ihop. Jag lovar, det är liksom samma typ av gubbe. Sen har jag faktiskt en annan idol, har haft ända sedan jag var liten. Carl Gerhard. En fantastisk låtskrivare och sångare. Problemet idag, va, med Carl Gerhard, det är att hans texter är ofta så tidsbundna, kan man säga. De liksom rör en speciell tid. Och därför har jag dristat mig till att skriva några färska, vad ska man säga, alldeles nya rader till en gammal Carl Gerhard-klassiker. Varsågod, Lars. Jag är en tragisk skepnad som nyss har fått en spark. Men jag är jävla lurad i direktion för Folkets Park. Nej, till Svenssons nöjesfält jag istället tänker gå. Den tivolidirektörn säger så. Vad gör det om en käft går in och ser jättedamen Ellen? Jag tjänar in på gångorna och jag förlorar på karusellen. Jag får en femma kvällen som vikarie åt kupplet charmören. Men då ska under pausen jag hämta pilsner åt direktören. Och utan ersättning ska jag klä på skäggiga damen. Och hon har ett sånt humör som låter allra största på stjärnepellen. Lönen för Margret båda är att man i syna får tom putellen. Men damen utan underkropp får jag klä av in på revbensspjällen. Så jag tjänar in på gångorna vad jag förlorar på karusellen. Sen fjolår här i landet vi njutit av EU. Men välbefinnandet verkar dröja, kära du. Det skulle ju bli billigt, men det blev dyrt som fan. För socialdemokraternas plan gäller det att ställa upp och liksom vara en ideellen. Då tar de in på gångarna vad de förlorar på karusellen. Rom byggdes inte på en enda dag, det vill de att vi ska jubla. Samtidigt sjunker kronans värde ner till trakterna omkring Rubla. Tog man en pilsner när Sverige var svenskt, ja då var det EU-pris. Då var det realisation på alla rusdrycker hela kvällen. Så här har de EU-påstår de nästan gratis på alla ställen. Numera ska en krögare ha mycket mera för ölputellen. Så han tjänar in på gångorna vad han förlorar på karusellen. Tack så mycket. Ja, så var det med det. Du, Pelle, ska vi ta någon till munspelsbit? Skulle inte vi det? Ja, vad ska vi ta, tyckte jag? Ja, ska vi ta Furudals champagne i galoppen? Kanske? Vägen till Ramsätet har vi, ja. Det är så den. Heter den också. Ja, det är den, ja. La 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 la
Jag tänkte jag skulle spela en bit av Cornelis som handlar om en vindögd servitris. Jag har ingenting med serveringspersonalen här att skaffa. Men Cornelis, alltså, jag tror att han kommer att bli lika stor som både Bellman och Taube faktiskt. Bara tiden får gå lite. Jag vet inte om det är sant, men vad jag har hört så har alltså både Bellman, Taube och Cornelis haft stambord nere på den gyllene freden. Jag brukar tänka på det ibland, det skulle vara roligt att man kanske skulle prova alltså, skaffa sig ett stambord, bara för att se hur det går. Saskia har ett namnklang. Hon jobbar på ett pilsnerpang. Häller upp öl åt grabbarna. Grabbarna tycker hon är bra. Grabbarna tycker hon är bra. Sen är det inget mer med det. Saskia, hon är vindböjse. Fast hennes blick är ren och klar, väcker en löje hos en var. Väcker en löje hos en var. Och hon är tyst och obemärkt. Hennes uniform är starkt. Men hon var vacker när hon log, så att man efter andan drog. Så att man efter andan drog. Sen jag med mig en pilsner starkt, sa det jag fröken, har ni märkt? Har det ännu slagit er att jag har iakttagit er? Att jag har iakttagit er. Hon sa, min herre, det är sant. Orsaken är mig obekant. Då tog jag mod till mig och sa, när blir du ledig, Saskia? När blir du ledig, Saskia? Vi såg en film om romantik. Så drack vi kaffe på ett fik. Jag följde henne till hennes hus. I våra hjärtan brann ett ljus. I våra hjärtan brann ett ljus. Saskia hade sovalkov. Hon var vacker när hon sov.
Men vi var vakna mer än nog då hennes väckarklocka slog. Då hennes väckarklocka slog. Saskia har ett namn med klang. Hon jobbar på ett pilsnerpang. Häller ett böl åt grabbarna. Grabbarna tycker hon är bra. Grabbarna tycker hon är bra. Våran egen lilla Saskia Ulla Skog. Ja, men jag tycker du att jag skelar? Vad tycker ni det? Tycker du att jag skelar? Skelar? Ja. Nej. Jag kan inte skela, men jag kan göra så här. Ska jag visa? Så. Välkommen. Tänk vad mycket man har gratis. Ja. Fast jag är nästan som Saskia. Vad då? Snart. Ledig. Jag tror att jag tar en pilsen istället. Ja, schysst. Kvinnorna söker kontakt och grabbarna dricker pilsner. Tack, Staffan. Humor. Det är så att det är många människor som söker kontakt idag, och jag tänkte på det också. Jag tror ju inte att man kan träffa en man per kontaktannons. Det tror jag inte. Är det någon här som har gjort det? Nej, det är det inte. Och därför tog jag med mig några stycken, för jag tänkte att jag skulle övertyga er också då om att det är så som jag säger. Och jag ska läsa några för er, inte allesammans utan bara några stycken. Men först ska ni få gissa, för att de olika könen annonserar olika. Kan man säga så? Det lät konstigt, jag vet inte. Ja, det kan man. Staffan, du vet vad kön är också. Ja. Musiker, vad vet man? Alltså vilket kön då? Titta, de fattar det, musiker. Ja. Vilket kön är det som annonserar så här? Söker levnadsglad, positiv, ödmjuk, intelligent, naturälskande och så vidare och så vidare. Vilket kön har hon? Ah, ja, ni fattar, ni fattar. Och vilket kön har då den som annonserar så här? Söker någon att vara... kan vara en kvinna med djup röst. Ja. Söker någon att vara med... i bilen, i båten, i stugan, och gärna vara med och byta kardanknut. Och då tog jag ändå inte i. Uff, nej, vad hemskt. Men nu ska jag bevisa att man inte kan träffa en man per annons. Vad ska jag ta här? Omogen medelåldring. Varför annonserar han överhuvudtaget? Jag menar, det har vi väl gått igenom. Kanske inte alla. Nej, men många. Jo, här, man 48, flintis upp till, och alltså mig gör det inget, jag tycker det är fantastiskt vackert med män utan hår, det tycker jag är jättesnyggt, men när han skriver upp till så undrar man, hur ser han ut för övrigt? Det är kanske en apa, man kanske går vilse. Nej, det vågar vi inte. Här, du är kvinna, ja. Du tycker om lite lyx, ja då. Du är fri, ja. Nej, han fattar inte. Du har en bra ålder, det kan han ge sig på. Du vill leva glatt, ja då. Du har stil, ja då. Du svarar enkelman 72, nej då. Det är ju inget för mig. Här finns en ledig man att fynda. För den vuxna kvinnan över 30. En kvinna som kan ta sig an en slarvig, är vi trötta på dem. En slarvig rik man. Det är klart att lite slarviga kan de ju vara. Jo, en strumpa hit och en strumpa dit. Mogen kille 64. Ja. Söker mogen kvinna 17-18. Usch, nej. Sören. Den tar vi inte. Här, pojke 37. Undrar om det finns en flicka som tror på att det lilla barnet i mig kan växa.
Det är så paketpris. Man får alltid ett på något sätt. För som barn gavs mig inga möjligheter att utveckla den viktiga emotionella länken mellan kropp och tanke. Det kan ju vara vilken man som helst. Nej, det var som jag skojade. Det var som jag skojade på. Nej, det är så. Oj, där fjäskisar. Jag vet inte. Vad skriver han med? Jag är ingenjör. Ja, det har vi redan räknat ut. Nej, stäng inte av ljudet. Nej. Jag behöver ditt stöd och vill göra helt vanliga saker med dig. Det kan man ju göra själv. Det är ju helt onödigt överhuvudtaget. 36-årig man söker kvinna som liksom jag hellre går i skogen än på krogen. Och då kan väl du göra det då. Det är som snåljop, ni vet. Usch, bär och skit. Jag stod här. Det var när sommarnatten kom med doft från skog och mark. Då såg jag dig en enda gång i Västerviks folkets park. Du var det vackraste jag sett och hade ljusröd kjol. Din hud var brun, ditt hår var slätt och långt och blekt av sol. Jag slösar bort den bästa chans som livet någonsin ger. Vi dansade en enda dans, sen såg jag aldrig mer. Jag undrar om du minns mig än och hur du har det nu. Det var ju ganska länge sedan, sommaren 77. Du blev väl säkert någons fru. Hoppas det gick bra. Men kanske går du ensam nu och har det liksom jag. Och om du detta läsa får och du vill träffa mig, så skriv till Karlsson evig vår och vet att jag väntar dig. Jag läst din efterlysning nu, min återfunne vän. Jag fattar att det var just du jag såg för så länge sen. Du anar ej vad trist det var att du försvann så där. När jag gick hem till mig till sist, då grät jag och var kär. Jag sökte dig varenda gång så länge som man fanns. Du var så glad, så smärt, så lång, men jag såg dig ingenstans. Jag bor här i Skellefteå och har det som jag kan. Så fick jag mina unga två, men det blev aldrig någon man. De bilder som jag skickar dig, behåll dem, kära du. De föreställer båda mig, så här ser jag ut nu. Jag heter Helga Andersson, jag väntar natt och dag. Kom Karlsson, ta mig härifrån. Kom Karlsson, gör mig glad. Thank you.
ibland kan det vara svårt att komma till skott så där. Evert Taube, han kunde ju prata väldigt mycket innan han liksom kom igång med själva melodierna. En gång så sa han så här för en sång som heter Balladen om Ernst Georg Johansson. Jag gjorde en resa till Kalifornien och till Australien. En omkastning skedde som jag omedelbart inte kunde omsätta musik och poesi. Men så kom världsutställningen 1930 med sin funktionalism, sin orientaliska kub- och rektangelform. En ny kärvhet och kysk elegans. Någonting storslaget och utåtvänt. Hos mig utlöste funktionalismen alla de episka och berättade balladerna med Gustav Blom från Borås, Möte i monsun, samt den visar jag nu tänkt framsjunga, Balladen om herr Georg Johansson från Uddevalla i spetsen, min sam. Ja, det börjar säga, om det är litteraturhistoriskt riktigt, om man nu får använda en så pass storslagen benämning, att nu blåste Bellmaneriet bort. Nu fick blommorna knoppas ostört av här författaren Evert Taube. Jag har seglat med fransmän, skottar, britter, portugiser. Det var hårt när man gick utan hyra och svalt och fick smörja av Antwerpens poliser. Med gamle Highland Rover, en båt från Aberdeen, vid låget i San Pedro och lasta gasolin. Allt detta, mina vänner, tack vare, på grund av funktionalismen, psykologiskt ganska intressant, helt oberoende av vem det är frågan om. Vi kom från blå Atlanten, från havets majestät, och mötte gula strömmen som går från River Plate. Där bakom skrov och master på flodens södra strand låg staden Buenos Aires, där vi nu gick i land. Jag kan ej glömma staden som ligger där i dyn och luktar majs och hudar och fruntimmers parfym, som pampas vinden blandar med oft av feberträn. Men kajerna är lagda med sten från Bohuslän. Nu gäller det att röka, att dricka, spela kort och även spela tärning på denna fjärran ort. I minnet hör jag ännu hur tärningarna slå och falla mellan borden där mörka flickor gå. Det var helt nära hamnen på krogen Ultramar. Där mötte jag en timmerman som efterseglad var. Han knogade som stallknäckt på stadens hippodrom. Han var en Uddevallare, Ernst Georg Johansson. Men Johansson blev uppsagd och pengarna tog slut. Då sa han, följ mig Fritjof, vi far på Pampas ut. Estancian La Posta, dit var det resan gick. Och där på femte dagen som cowboys jobb vi fick. Men kvinnan som är användbar till många ändamål, hon frestar ofta ynglingen långt mera än han tål. Värdinnans kammarjungfru, hon bad mig stiga in i rummet där hon bodde och spela mandolin.
Allt var ju så oskyldigt. Ja, det var en trevlig kväll. Men dagen efter blev jag utmanad på duell. Gonzales hette mannen som ville se mitt blod. Och med sin dolk i handen han frestade mitt mod. Strax fick jag nu en rispa på min högra hand, som ännu när jag festar syns råna lätt ibland. Då sprang min vän emellan, han ropte attention, och kniven mitt i hjärtat fick Georg Johansson. Nu flydde alla andra från platsen i galopp, och ensam satt jag kvar vid kamratens fallna kropp. Har du ett budskap, Georg, till Sverige, till ditt hem? Nej, svarade han stilla, bekymra inte den. Men tag min bästa häst och de pengar som jag har, och lämna detta helvete när jag ej mer finns kvar. Och rid till Buenos Aires, det tar ej 4 dagar. Och drick en skål för Johan och krogen Kolkramar. Tack så. Tack. Ja. Det var då ett tag som man höll på och läste dikter, väldigt arbetardikter, vet jag, var populärt. Jag har skrivit en liten småföretagardikt också faktiskt. Den är så här, är ni med grabbar? Ja. Vad bra, den är så här. Det var en gång en liten fabrikör. God dag, god dag. Hans tillverkning bestod av långa rör. Han krökte och han bockade. Han filade och plockade sen i sig av det spån som på golvet föll. Fast han visste man ej bör, filade han ner varenda rör. Han plockade och plockade. Han blev tjockare och tjockare. Till slut blev han så tung att golvet inte höll. Det var då som fabrikören började ramla. Genom hela fastigheten hördes mannen skramla. Han källaren passera, jordlager med mera. Till slut så kom han ner till jordens mitt. Men farten var så hög på fabrikören, så efter har gett Hornpär själv en törn. Han studsade tillbaka. Han träffade en maka. Och nu bor fabrikören på Körn. Ja. Ja, nu är det ju dags att sluta. Jämt när man börjar få lite roligt så här, då ska man sluta. Ska vi dra stormen och riktigt rejält här på slutet kanske? Är du med, Pelle? Ja, vänta, ska vi se. Och så kommer du sen och Ulla, så att vi får lite tryck här. Då tackar vi för oss. Och vi ses väl om en vecka igen, hoppas jag. Well, there's nothing new. Well, I cry so much for you. Well, there's nothing new. Well, I wish I had a dollar for the times I cried for you.
thing you do me, baby, is wrong, wrong, wrong. But it's tears. Why won't you have me be? Well, I wish just once you would cry for me. When I was just a little boy, at the age of 5, you know I had someone in my pocket, keep a little folks alive. Well, now I'm a man, well, I'm 39. You gotta believe me, woman, I'm so fun. I'm a man, man, man. Now M A, and that mean manage boy. You know I'm a natural born love with me. Well, then I shoot, can never miss. When I make love to a woman, she can't resist, and I'll make it for you. Shooting over here on Prosper Farm. Shooting over here on Prosper Farm. Shooting over here on Prosper Farm, and I ain't never done the men no harm. Saturday, I got married. Me and my wife, we settled down. Now, me and my wife, we've parted. So I'm gonna take another stroll downtown. I know what I'm about. And sing her, I ring the night. I ring. I ring. Sometimes I lived in the country, and sometimes I lived in town. Sometimes I get this great notion, I wanna jump into the river and drown. Sing it. Irene, good night. Good night, Irene. You're gambling. I know what you mean. Stop staying out all the night. I better go. Stay home with your wife and your children. Yes, that's what I'm gonna do. Sit down by the TV set bright. Watch, don't get those on it. Irene, good night. Irene, good night. Good night, Irene. Good night.
I wanna see you. I'm gonna get you. Sure enough, I'm gonna get you. Yes, I wanna have you. I'm gonna get you in my dream. Oh yeah.